och först vid det informella mötet med nuvarande, förlåt mig, dåvarande förstås, ärkebiskopen Bertil Bergström, som förvånade delegationen med sitt raka och tydliga välkomnande av påbesök. Vi behöver någon utifrån som förkunnar evangeliet. Mycket märkliga ord, med stark profetisk kraft och teologisk märke. Påven antog också den utmaningen och anknöt till den flera gånger under dagarna. Jag har kommit till Sverige som överbringare av Jesu Kristi evangelium, just det apostoliska uppdraget. Påven kom och av Svenska kyrkans karismatiske ekumen Nathan Söderblom hoppas på redan vid Stockholmsmötet 1925. Det blev Birgitta jubileer och apostolisk återbesök i Rom. Till jubileet 1995, den svenska kyrkoprovinsens självständighetsår, kom den ekumeniske patriarken Bartolomaios, och som symbolisk gåva hade han med sig en nattvardskalv. Eukarisins tecken lokalt och världsligt. Så Svenska kyrkan erbjöds en ekumenisk roll som brobyggarkyrka. En uppföljning av Nathan Söderbloms vision. Vi kan beklaga oss över att Svenska kyrkans förmågan att uppfatta där sin kallelses tid, men här är ju mera platsen för att se framåt. Till det apostoliska arvet hör också att knyta samman gemenskapen från de olika hållen. Det är som då förebildande skedde vid det vi benämner apostlamötet i Jerusalem år 49. Förföljelsetider under flera hundra år gjorde det här ganska svårt, även om det förekom. Men tanken eller mönstret dog inte ut. Redan 325, när det blev möjligt, samlades kyrkans biskopar i Nicaea och knöt samman den världsvida kyrkan i en gemensam bekännelse. Där just termen apostolisk lades till. Märkligt nog så har i vår tid politiska turbulenser lett till att den syriska kyrkogemenskapen med patriark av Antiochia i Damaskus har kommit till våra trakter med sin största diasporaförsamling och fått en ärkebiskop egen i Södertälje. Via ökenmässorna i Höga Lid och liturgin i övre våningen på Bjärka Säby har kontakten med Egypten och den koptiska kyrkan kommit in i vårt ekumeniska kontakt. Kanske inte så många vet, jag vet en till här jag sett som vet, så var den ryska kyrkans rätt nye patriark Kyrillos under sin tid som metropolit av Smolensk och tillika utrikesansvarig i Moskva-patriarkatet på besök på Gotland under min biskopstid i anknytning till Theobald, nätverket för tillämpad teologi i den baltiska regionen. Tanken fanns till och med på ett ryskt ortodoxt centrum i Vandringbo på Gotland som länk till Norden. Den som nu är ansvarig för utrikesfrågorna, ärkebiskopen av Volokalamsk, Hilarion Alfejev, deltog under flera år i Theobald-arbetet och var med på Theobald-konferenserna. Och Theobalds ledningsgrupp besökte honom i Moskva. Under 1900-talet utarbetades också borgergemenskapen fram och därmed förbindelsen med Canterbury.